Quack, quack. Vi är andra ankor. Ta det bara lugnt och bete dig som en anka. Pick, pick. Pick, pick. Rör på rumpan som en anka, onion. Pick, pick. Jag äter. Vi ska bara gå förbi dig nu, precis. Pick, pick, pick. Kom nu, onion. Vi är av samma sort. Vi gjorde det! Jag lämnade byxan öppen, eller hur? Det är min dräkt! Du kittlar mig! Oj, kära någon! Det slutade! Här måste vara mitt nästa steg. Hej, jag heter Apple och jag tänker rädda er boll åt er. Kör, kör sko! Jag har en till sko! Kör, kör andra sko! Ja, kör goda! Grejen med dig, Apple, är att du har tre distinkta delar som gör dig rolig. 1. Du beskriver allt pris som du ser det. Vi kallar det för S i kvadrat, för att du säger vad du ser. Väldigt fyndigt av dig. 2. Du håller dig helt utanför samhällets normer. De flesta skulle nog tycka att det var oartigt att säga att början äter som en gris. Varför? Det är ju så. Precis så igen. Vi kallar det för U, som är utanför. Vilket leder mig till 3. Du säger sanningar utan att det är illa menat. Vi kallar det för M. Så, S i kvadrat plus U minus M är lika med komisk. Fråga på det? Alltså vanligtvis i såna här situationer skulle jag ha en fråga. Men det här är faktiskt helt logiskt för mig. Nu behöver vi bara hitta tillfälle för dig att pröva den. Tjena, se på dig du. Beskriv allt precis som du ser det. Du har smält ost på huvudet. Håll dig utanför samhällets normer. Nu får jag äta på den. Men utan att mena något illa. Snälla. Glöm inte fysisk komedi. Här, klipp på kratta. Var det roligt? Jag fattar fortfarande inte varför han gav sig på mig också. Apple, jag har goda nyheter. Ut med det. Pappa och jag åker på faders sonskidresor varje år. Och den här gången säger han att jag får ta med en vän. Snälla, ja. Ja, såklart. Vem skulle det annars vara? Sant. Onion, lär mig hur man gör. Okej, när vi kommit fram. Nej, lära först så jag kan ha kul på skidorna när vi kommer fram. Det där är tennis, Apple. Jaha, vilken är skidor då? Den när man glider ner för backar med 2 plankor på fötterna. Vadå, den här? Ja. Vad vill du? Lär mig åka skidor. Lär mig. Lära dig vadå? Åka skidor. Snälla, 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 snälla. Okej. Varför är vi vid en isrink? Is och snö, olika saker. Och isen är platt. Det behövs en backe. Aha. Okej. Okay. Okej, lyssna noga när jag förklarar instruktionerna för dig. Jag kan inte höra dig för öronmupparna. Okej, jag följer efter dig. Som tur är så är det ingen kö, för vi kom hit igår. Hallå där. Jag måste gå på toa. Tror du vi hinner göra det först? Ja, men vi får inte larva oss. Amen! Vi larvade oss, eller hur? När gjorde vi ens någon arg senast? Det var onsdags, 6. Nej. Vad gjorde vi i onsdags? Ni bytte ut mitt shampoo mot senap. Hurra, ladruska! Just det. Ja.